framförallt väldigt kul att få mäta oss med nya F16 mot gamla F16, 0-1 mot 0-2. Jättekul match, tycker vi från 0-2-erna. Lite väntat, börja med lite för mycket respekt, låter 0-1 äga lite mycket boll i början. Sen växer vi in där, tycker från matchminut 10 och framåt så är vi minst lika bra och tycker nästan vi är lite bättre än 0-1-erna. Så det känns väldigt lovande. Hoppas att tjejerna tar det på rätt sätt. Nu förlorar vi 3-3 under ordinarie, lite förlust på straffar. Men sagt, ser vi andra det 0-1 laget möter som man SM-guld förra året, så är det ett fantastiskt bra motstånd. Det känns väldigt lovande, så här kort inne på det.